Tja, det är Linus Zuka här och jag skulle bara köra Need for Speed Rivals med Clear Pion. Bara kör en stund på vägarna. Se hur det går. Jag hade klarat bättre spelet typ för ett tag sedan och jag vill bara visa er med Clear Pion som man får på slutet av spelet. Och det är typ den andra snabbaste bilen. Den snabbaste bilen, vet du det är ju, den är typ såhär top speed också. Fast det kan jag fixa, det kan jag, vet du det, vi ser på nästa video. Så får ni se hur den är. Jag kör den här och jävlar. Vänta, fan gå här. Oh, nej, jag kan inte gå där. Fan, man går andra sidan. Oh, det här. Men vad helvete. Okej, nu jävlar. Men vad fan! Okej, okay, det där var inte bra. Oh shit. Ja, som ni ser, jag kostar bilen totalt. Fan, okej, okay, vänta, vi kör om det där hoppet där, vänta. Ska bara gå hit. Vänta nu kanske. Jävlar. Ej. Fan. Nu ska fan. Vill du få mig att köra bil eller? Det är inte som ni kör fort. Alltså de har bara avundsjuka för att jag har en snabb bil. Oh shit, vänta. Jag kan klara det här. Fan, jag måste gå hem. Vänta, fan. Go home, oh shit, andra vägen. Vad är, oh shit, nej, jag kommer dö. Om de hittar mig, vad fan. Vänta, fan, måste gå. Fan, är den där fixgrejen. Här är den. Fan, vad tur. Nej, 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 åh, nej, åh, nej, åh, nej, nej, okej. Ja, bra. Jag tror det gick sönder, vad fan. Okej. Okej. Hem hos mig. Oj, oj. Hur mycket pengar när jag ska gå? Alltså jag har haft 1 miljon förut. Eller jag har haft 2 miljoner också. Japp. Ja, men nu, vet du, på min nästa video tänker jag visa den här snabbaste bilen. Okej. Okay, så det var det för den här episoden, jag säger videon. Okej, vi ses sen.